to the garden. Man har ju funderat mycket på det här valet, men man måste ju tänka på känslor nu. Man har ju umgås mycket där, men nu måste man ju liksom se om känslorna kommer. Man får ju hoppas att de jag väljer att stanna kvar vill stanna kvar hos mig. Hej. Hej. Kul att se dig. Ja, detsamma. Välkommen. Hur mår det? Från slott till... Koja. Till koja, till nej, egna men... gården. Ja, precis. Ja. Det är skönt att vara hemma. Ja, jag förstår det. Man känner sig... Eller är med sig själv. Ja. Mm. Har du din egen bra miljö och kossorna är här. Mm. Och damerna är här. Damerna är på plats också. Ja. Hur funkar det? Det har gått förvånansvärt bra. Gör det? Ja. Det är härliga damer. Går de bra ihop i olika grupper? Man märker nu att det är stor rivalitet bland tjejerna. Så här, och, då, och jag tycker det är så himla barnsligt. Jag tycker det är fruktansvärt löjligt, vet du. Och kom och sätt det här nu där och göra si och så där. Herregud, vad ska man ändra på sig då? Där? Jag kan inte göra ett skit. Så att jag har en känsla att jag åker hem idag. Det är val idag och det känns lite sorgligt. Jag hade önskat lite mer tid här. Jag hoppas verkligen att jag inte kommer att åka hem. Jag är mycket osäker på hur det kommer att bli. Och hur känns det här inne då? Bunkar, bankar. Mm. Ja. Nu, det är ju nu känslorna kommer fram, ja. Det känner jag ju. Och hur märker du av känslan? Du säger att det bankar, på vilket fler vis? Nej, men man tänker ja, hur framtiden, man ser ju vissa bilder om någon passar in och... Att det skulle vara trevligt med den personen kanske. Jaha. Ja, till och med det. Du liksom visualiserar och ser liksom ja, men, in i framtiden. Ja, precis. Jag måste ju göra liksom så. Mm. Mm. Ja, men om du känner att du vet så tycker jag vi går och pratar med dig. Mm. Det gör vi. Ja, det blir bra. Det känns ju aldrig bra att välja bort någon som man har känslor för eller vad man ska säga. Men man har ju mer eller mindre känslor för personer så man får ju liksom tänka på sig själv. Det är ju det. Kan man vid det här laget redan nu känna någonting? Eller har det gått för kort tid? Nej, men det kan man känna. Det kan man känna? Ja. Mm. Han ska ju ta den han tycker bäst om. Men det är väl som allting. Det är inte roligt att åka hem. Okej, Mikael. Dags att bjuda in. Nummer ett. Mm. Tänkte jag fråga Katarina om du vill fortsätta vara här. Faktiskt jättemycket. Ja. Att jag blev inbjuden till gården är jätteroligt. Alltså, det är jätteroligt och jättekonstigt, men det är skitkul. Jaha. Du ska bjuda in en till. Tänkte jag fråga Pia. Jag vill fortsätta vara här. Ja. Det vill jag. Jaha, då är det Eva-Lena eller Anneli. Vem blir det? Tänkte fråga Eva-Lena om du vill stanna kvar. Jag vill jättegärna stanna kvar. Jaha, Anneli. Jag har väntat. Ja. Det visste jag innan. Det kände jag innan, långt innan. Så jag gjorde. Så att, men det har varit roligt. Man har ju fått ut nya bekantskaper. Och... Nackdel är att jag inte fått köra traktor. Det gör mig lite besviken. Skitsamma. Det känns som att jag gjorde rätt beslut. Det känns bra. Men då gör vi så, då får du gå in och så får du packa upp dina saker. Mm, de har redan hoppackade. Har du redan packat? Ja, det är bra. Det är klart, det måste ju finnas tankar i hennes huvud också. Men hon tog ju ett jättebra i alla fall. Och det känns skönt för mig att hon gjorde det. Ja, men det var nästan väntat. Jag var ju förvånad överhuvudtaget för att komma hit. Jag är ju inte hans typ och han är ju inte min typ. Egentligen. Och jag känner att tre sjuka hönor där inne räcker som fjantar omkring. Runt tuppen i hönsgården där då. Ja, jättetrevligt. Lycka till nu. Ja. Anneli är ju väldigt på. Det är ju ingen negativ sak alltid. Men ibland kan det ju vara lite för mycket på hennes person. Kör försiktigt, ja. Jag fick lämna gården där. Jag har inte haft någon connection han och jag överhuvudtaget. Så någon feeling eller något sånt och... Jag har ju påpekat felen. Trampar han på tårna kanske där, men...